Det här är mina kompisar som jag har skaffat mig sen jag flyttade till Gotland. Jag är 37 år. Och grannen med Linni. Det gör han. Och du är 40 och jag är 30. Ja. Så att vi har väldigt kul tillsammans. Vi leker. Filmar, leker livets goda dagar. Eldar gör vi nu. Röker. Dricker vin, röker en cigg. Och det vi ska... Vi är väldigt glada att vi har träffat Linni. Ja, med en trevlig konstnärssjäl. Utvecklande. Ja, men säg mer, vad glad jag blir. Rolig är jag. Humoristisk. Ja, det är jag. Fire. Eller, det är väl... Här över Östersjön ligger Ryssland. Inte den enda granne, ingenting. Nej, Ryssland har vi då som granne här då, va? Men då skulle jag vilja säga så här... Ryssland då, kommer det inte folk i gummibåtar hit? Eller de slänger bara i sin tandkräm och sina... Alltså vad hittar man i havet här om Ryssland ligger där? Och mycket tomma spritflaskor hittar vi. Inga gummibåtar dock. Nej. Och inga paddlar. Men det viktigaste faktiskt, det viktigaste vi har hittat, det måste ju faktiskt vara den här... Ett jätterep har vi hittat. Ja, det har vi gjort, men jag tänkte inte på det, utan det var det här lysröret. Lysrör? Ganska balla faktiskt, tycker jag. Ganska balla kompisar, skulle jag vilja säga. Alltså med ett ord uttryck så skulle jag bara säga balla. Här har vi suttit och åkt på en... en bil eller så... Något. Vi har åkt rätt in i skogen. Rätt råk. Ska vi bara ta och dricka lite mer vin? Mm. Och sen så ska vi grilla lite. Det passar säkert. Passar säkert mycket. Nu gör vi det här. Den brukar jag göra. Sitta här, Malin. Jag tycker att den passar ganska bra faktiskt. Jag har ju hittat mycket tända. Jag tycker att den är väldigt bra. Det är nog det viktigaste hit. Ett par kalsonger. Man skjuter ner dem eller något, men lägger den lite på elden så får den lufta av sig. Här... Det där är ju... Är de skitiga? Nej, det där är bara... Nej, det är ingen bajs. Det där är bara lite grus och sand. Ja, men gör till det nu, ska vi se. Nu sätter Malin Enrot på sig ett par... Vad säger du om Hennes och Maurits? Tycker du att det är en bra... Ja, men titta! Ja. De skulle kunna funka ikväll, eller? Ja. En liten siden rosett där högst upp. Ja, precis där. Det känns som någon redan har varit på dem här. Det är ju så att de sitter runt ut. En jävla dåre. Ja, men alltså. Och så ser man i luftblåsare där. Kolla. Ja, jag måste lufta. Man behöver luft.